Harry, vad händer? Harry är på väg. Höger ficka. Ursäkta, skulle du kunna hjälpa mig bara nu? Ja, vad snäll då. Läget annars då? Ja, nej, det är för jävligt. Ja, för fan. Hallå? Ja, nej, men det är för jävligt alltså. Jag har tanten bara. Där. Ja, så gillar vi det. Okej. Okay. Så bra. Ja, detsamma. Tack.